Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera era lag, då kan ni gå in på usemoney.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för 5% av. Hallå Europa och varmt välkomna! Idag ska jag göra en passion present av Europas och Amerikas bästa lag. Vi kommer sen hoppa in i Elite Foot Champions, och det laget som gör flest mål, det är det bättre laget. Vi sätter igång med det europeiska laget, och i mål kommer vi inte ha någon annan än Nick Pope. Vi kan välja Donnarumma och Yashin. Yashin är lite halvt, Ryssland är lite mer i Asien också, men vi kommer ta Nick Pope som spelar för England. 98 rated, linkar väldigt bra upp till dessa två mittbackarna, Kyle Walker och Ruben Dias. Dessa två linkar väldigt bra genom Man City, men sen den sista tredje mittbacken är faktiskt Chiellini. Vi går nu vidare till högermitten, och denna högermitten kommer faktiskt spela på vänstermitten, men högermitten kommer faktiskt vara en högerytter. Vi kommer ha ingen annan än Di Natale, som också fantastiskt nog ger Chiellini 10 smi. Vidare till mittfältet. Vi kommer ha de två fetaste mittfältarna just nu i fotbollen. Boom, Nico Barella. Jag gjorde inte denna SPC:n, jag råkade bara få honom ur ett årsboksslutspelval. Men sen bredvid honom kommer vi ha Paul Pogba, lite av en bait där, han satt på bänken. Cameron för att ligga upp till båda två. Vi har ingen annan än Zinedine Zidane, 97 rated. Vi avslutar laget med de två bästa anfallarna i La Liga just nu, Karim the Dream Benzema, plus såklart bredvid honom Lewandowski. Så vad tycker ni boys? Det är såklart inte det allra bästa laget. Man kunde ha typ 99 Ronaldo, men vi har lite nya spelare här jag måste testa. Kyle Walker, Nico Barella, best Pogba har jag knappt rört, Di Natale och Pope fick jag idag liksom. Nu får vi se boys hur många mål vi kan göra med Europas past and present. Vi kör bara balanserade taktiker också, för jag vill inte att någonting ska ändras där. Förutom att vi kommer såklart ha en annan formation. Då också kommer vi faktiskt ha en annan formation till Amerikas lag. Men det kommer i sinom tid. Till Benzema här. Nära. Walker här, han har snabbheten. Men har han försvaret? Maldini. Maldini blir fintad. Vilken räddning för Pope. 98, det är okej, okay, det är okej. Okay. Vi är väldigt öppna nu med den här trebaksformationen. Det är inte smart val av mig. Pogba, stoppa den där mannen. Stoppa den där mannen. Han kommer tillbaka, han passar tillbaka. Jag såg det. Jag har fortfarande inte bollen, jag såg det. Iväg med dig, iväg med Benz. Och det är Zidane, ser likadan ut. Benz. Okej, vi har honom fortfarande då. Jag skulle chippa, jag försökte chippa det, det gick inte. Nej, vilken räddning igen. Pope, älskar dig mannen. Vi kan inte ha Zidane i laget. Jag vet att du bara har en match kvar, vilket nu är förbrukad. Men du gjorde fel, du ska göra om i framtiden. Vi kan ta in Torres, han har inte ens testat detta fifat. Nej, vilken öppning, nice. Hittar Di Natale här, väldigt snabbt, bra. Lewandowski. Vi är iväg. Jag ser Di Natale. Vi hinner inte med passningen, skojar du? Oh yes. Om han hade gjort en bicicleta där. Ändå fin volley. Riktigt bra passning också från vem det nu var. Di Natale. Nice. Boom. No way. Vi är framme ändå. Vilket mål, jag sänkte denna snubben precis, jag är så ledsen. Benzema är bara för bra. 98 meter team off-season Benzema. I FIFA 23 så måste jag få Benzema direkt. Barella igen, döda Neymar. Nice, så enkelt, det är bara att sno bollen där, baxa den från honom. Hej då bror. Nice, vem är det här? Torres, okej, okay. Jag menar, hela anfallet är upp här. Vi bara leker med honom nu. Det här börjar bli mobbning. Det här är nog cyberbullying. Han blåste mig. Han sålde mig till Nigeria. Chiellini, bra jobbat. Han skadade Neymar också. Underbart. Det kunde knappt bli bättre där. Till Di Natale, du har pacen. Du är snabbare än Tierney. Kan vi göra några fler utbyten? Just nu är Chiellini typ den bästa i laget. Vad händer om vi sätter typ så? Och sen så, för Maldini var vänsterback en gång i tiden, Walker var högerback. Och sen bara tar vi in Werner istället för Lewandowski kanske, det kanske är smart. Oh my god.
Oh my, Werner. Nej. Oh my god, min rumpa. Oh my god, Maldini. Pope Chiellini Maldini. Jag menar, man kan nästan tro att alla italienare... Oh my god. Pope är förtjänar 98 rated mer än någon annan. Jag är ganska säker på att han har 5 sådana skill moves också. Låt mig testa det. Jag vill bara passa till Pope för att testa skill movesen. Kolla här. Taktiken fungerar fortfarande. Det här är fortfarande ett glitch, boys. Jag lovar er. Yes. Oh, det är faktiskt ett glitch fortfarande. Hur gick det där? Torres, helt ärligt, poppar lite av i detta gamet. Vilken passning till Pope. Mycket fin där. Hittar Werner igen. Snyggt. Ska vi bara låta Torres göra det, boys? Ska vi bara låta Torres göra det mot er? Oh my god, det är rage quit. 5-1 rage quit. Det är basically typ 5-0 egentligen. Hej då mannen, hej då. Dags för det amerikanska laget. Så nu boys, nu kör vi det amerikanska past and present laget. Vi kommer börja i mål. Boys, fair förvarning nu. Det kommer vara ganska mycket Brasilien. Vi kommer köra Alisson som startmålvakt. De två brasilianska mittbackarna kommer faktiskt välja Eder Militao. Som ni ser, hela denna första sidan är fylld med europeiska spelare. På bredvid honom kommer vi ha Dante med afron. Väldigt, väldigt fint där boys. Högerback boys. Gissa vad, ni vet redan. Det är såklart Carlos Alberto. Vänsterbacken kommer faktiskt vara Cafu. Det är en till högerback. Vem är den bästa amerikanska vänsterbacken jag har? Henrique. Jag tror vi tar Cafu. Två CDMs boys. Vi kommer faktiskt gå in i ett annat land nu. Och inte bara Brasilien. Dock så kommer en till brasilianer. Vi kommer ha De Paul som är argentinare. Jag fick från ett till årsbokslutspelval. Och Rafinha. Två footballspelare som jag fick för bara några dagar sedan faktiskt. Jättekonstigt boys. Nu boys, nu så kommer vi till det sjuka. På cam så kommer vi ha ingen annan än Pelé. Bredvid Pelé kommer vi ha en till 99-rated spelare i Lionel Messi. I anfallet så kommer vi ha den sista brasilianska spelaren Neymarcito. Och nu för att bestämma denna sista platsen så kommer vi göra ett ikonspelval. Bombo, klar. Här har jag nu förberett ett ikoniskt ögonblick 93+. Vi hoppas typ att vi kan få någon sydamerikansk spelare. Snälla nu, det enda jag begär är en Ronaldo. Det är bara Europa. Beckham, det kunde varit Cruyff. Jag har en Cantona. Jag vill nog ta Pirlo faktiskt. Jag menar, det spelar ingen roll vem jag väljer, men jag vill nog ta Pirlo. Oh my god. Jag har ända sen FIFA 22 kom ut så trodde jag att Pirlo hade en hatt på sig. Men det är bara hans hår som är väldigt mörkt där uppe. Vi kör bara Ernie i moments lån. Det här är det amerikanska laget. Jag skulle så gärna vilja ha in Davis i detta laget. Jag vill ha Dani Alves. Jag kommer ha Dani Alves. Vi sätter Dani Alves där och sen bara switch över. Alberto kan vara på mittbacken. Men det sagt också, jag vill visa lite kärlek till Corona. Han måste också spela en mexikanare. Araujo. Vi har ingen uruguaysk isk spelare i laget. Vi tar in honom. Full kemi. Alisson har fortfarande kemi. Vi kan köra så. Vi har ingen colombian. Vi kommer inte heller ha någon colombian. Jag är ledsen boys. Men vi kommer sätta Davis på bänken så vi kan spela med honom in-game. Och det här är det amerikanska past and present laget. Nu får vi se. Kan vi göra bättre än 5-1? Det borde vi kunna göra. Plus en rage quit. Nu ska vi köra med denna formationen som såklart inte är lika offensiv. Så det är lite svårare att göra in fler mål. Men vi har fler försvarare så det kommer vara lättare att behålla den här nollan. Nej, vad gör jag? Vad håller jag på med? Jag är dum i huvudet. Backpost. Åh, han går... Vad gör du, Neymar? Åh, Gud. Har gett mig en till chans att behålla denna nollan. Okej, jag måste faktiskt fokusera nu, boys. Den här killen är aggressiv. Han är bra. Nice, boys. Sådär, tack. Sådär passning, alltså. Och det är inte vår. Är du fucking seriös? Messi, bra där. 99 Messi. Jag packade honom igår. Passa till honom. Han tappar bollen. Nej. Whoa. Calm down, bro. Passningarna i denna matchen är mycket, mycket sämre.
nice. Är ni förbi? Yep, yep. Oh, Schmeichel, vilken fucking räddning, man. Mm. Pelé. Oh, så nära. Samba, samba till Neymar. Yes, det här är mål. Det är ett mål. Easy boys, easy boys. Ja, 99 Pelé. Vi avslutar den här. 1-0, let's go. En halvtimme in. Det är nu det börjar. Vi behövde detta lilla momentumet. Uff, Pelé. Oh, straff också. Let's go, Pelé. Riktigt bra jobbat. Alltså, det var ingen straff. Det där är inte straff. R9 har helt ärligt varit lite distant denna matchen. Vem har bäst straffningar av R9 och Pelé? Wow, han är faktiskt väldigt dålig. Neymar har bäst straff. Neymar får ta den. Nice, nice, Neymar. Alltså jag svär, Ronaldo är lite goofy i denna matchen. Helt ärligt, han är långsam bara. Vilken räddning, Alisson. Mm. Jag svär, nej, Ronaldo helt ärligt nu. Han måste ut. Bra. Vi måste bara få lite anfall här. Är nej nu. Jag svär, om du sumpar den här chansen igen. Tekniskt sett inte är nejs fel, let's go. Nej, vad gör jag? Jag är dum i hela huvudet. I hela varenda del av min neurologiska funktion är jag dum. Det räcker nu, boys. Ronaldo synkar oss nu. For real, for real. Vi kommer ta in den enda som kan rädda detta laget. Zapata. Nej, boys. Kom igen. Vad är detta för öppning vi hittar? Vad är detta för... Okej, så vi har bara inget försvar. Yes, Zapata. Usch. Bra. Varför kommer inte till Davis? Davis, hallå? Nej, what the fuck? Oh, yes. Varför passar vi där? Varför passar vi där? Okej, jag måste ha tryckt fel eller någonting. För det där var det dummaste jag har sett i mina 20 år på denna jord. Och han är förbi med den där kontringen av Gud. Okej. Yes, Zapata, vilken nickning, nice, det där, jag svär, det där är 99 nickposition. Skojar du, vad hittar han för möjligheter? Messi. Okej, alltså, han försökte lämna innan jag sköt. För att det skulle bli mål så skulle han lämna in... Du hann inte, jag missade. Om jag ska vara helt ärlig nu. Jag tycker att detta experimentet var lite ojämnt. För det första, det var definitivt mer AIDS-igt i amerikanernas game. Jag tycker att vi kör så här. Vi kör exakt samma formation som vi gjorde med Europa. Vi downgradar Messi till en högrytter bara för att han ska kunna komma in i formationen bättre. Jag räknade förra matchen, okej? Okay? Den där förra matchen var jättekonstig. Vi kommer köra med detta laget istället. Det är exakt samma formation. Vi bytte ut några spelare. Förra matchen gälls inte. Europa vann med 5-1. Nu, Amerika. Vad kan vi vinna med? Jag har aldrig sett någon spela så här. Det är bara nytt för mig. Alltså han får spela så här om man vill, men det är bara nytt för mig. 1-0. Okej. Okay. Han bara ger mig ett... Det här är varför det är så svårt att spela in dessa videorna. Jag tror helt ärligt, vi gjorde ett mål på 10 minuter. Jag tror helt ärligt att vi förmodligen hade fått en bättre målratio denna matchen än Europa. Men vi vet inte, för han lämnade. Så jag tycker faktiskt att denna videon blev lika. Jag tycker att Europa och Amerika var lika bra. Men ni får då kommentera. Håller ni med min åsikt om att de var lika bra? Eller tycker ni att Europa var bättre för att de gjorde flest mål? Det var dock allting för mig, boys. Jag har varit score. Har ni tyckt om denna videon så får ni jättegärna tumma upp den. Prenumerera jättegärna om ni är nya. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra, Europa. Och hej då.